Jaha, då är vi alltså ute i skogen och här har vi då fallskärmstrupperna. Längst till höger här har vi Brummelisa. Jag är tjej, men ändå stark som en björn. Kompetensen sitter inte i skrevet, står det där, om man orkar ta in skärpan. Här är vi Rosentott. Jag delar inte din åsikt, men den här nallen är beredd att dö för din rätt att uttrycka den. Och här har vi snopp eller batong. Vilket vapen är bäst, tror du? Ja, just det. Tänk på det. Den här nallebombningen är feminismens fel. Kom ihåg det. Precis, deras fel. Jaha, vi närmar oss alltså Rävviken längst ut på Lidingös spets. Där själva epicentret för svensk manschauvinism bor. Och det är någonting som vi vill, det ska hedras på något sätt. Absolut. Ja. This is Red Leader. We're approaching target, Sector Alpha, Bravo Charlie. Target in range. Banking hard left. Target confirmed. Bombs ready. Bombs are ready. Open bomb hatch. This is Stone Leader. Target in range. Approaching target. This is message from the Swedish feminism. Höger, höger. And we have a drop. Bombs away. Good day, sir. Welcome back to the Stone Age. With hälsningar from the Swedish statsfeminism. Han har ju faktiskt ett annat sådär. Han har ju ganska liksom rätt. För att han skriver det till exempel. Det behövs ju en kapten och en styrman. Ja, det här är vi en. Jag är kapten och du är styrman. Precis. Det skulle inte funka om det du är. Att alla fattar, jag har ju inte sagt, jag får inte röra spakarna här. Nej, just det, rör inte spakarna. För då blir det så här, oj.